Hallå. Ryck bara på sätta, Alex. Sätta. Hej allihopa, everybody, och skärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Scary Maps. Och med oss idag har vi inte bara Josef, inte bara Mark, inte bara Alex, utan även bara Kim. Hello! Välkommen till Forgotten Asylum. Press the button to start. Find keys to open doors. Okej. Så där finns det. Boom. Do not use any weapon. Only use your flashlight. Keep your... Vad står det? Hud. Keep your skin on. Keep your skin on. No! Jag ska inte läsa det. Det börjar, nu är vi igång. Är alla med? Alla här? Här är jag. Har ni släckt ner hemma hos er och har ni liksom... Ja. Nu är det mörkt. Alltså, jag har andra på mig. Kolla. Vad var det där för ljud? Det var... Oh. Jag tog en skiftgyckel. Oj. Hur gjorde du det? Alltså kolla, Mark, kolla hit en gång. Varför äter du upp systemkameran för? Jag är hungrig. Nam. Du håller ju under hakan. Alex med. Under näsan. Josef, du har den perfekt. Ja. Men han kollar liksom inte i det där hålet, utan han kollar på displayen så här. Hello. Lite närsynt. Will we go Vader? Yes. Oh! Det händer någonting. Hold on, I need to höja the scary noise. Alltid till vänster så har vi, va? Vad fan, vänta, kan en prata i taget? Jag trodde alla skulle börja prova. Okej, det är stängt bakom oss. Vi kan gå vänster eller höger. Var går vi, vänster eller höger? Vänster. Aha, okay. Vänster. Det är baby. Baby. Det låter någonting. Jaha, det var den där plankan som går lite åt vänster. Ja, ungen. Vi skulle hitta Jesus. Vi sa Jesus. Okay. Jesus Christ. On the cross. Oh, here we have another day. Oh. ögon. Var ögon? Var? Ja, jag såg dem. Wait fram. Nej, de är borta. Borta nu. Oh, Jesus, kolla, Christ. Jesus Christ. Oh, Jesus Christ. Jesus Christ. Jag tänker ju inte gå in i sånt här rum för då. Oh! Vad var det? Mitt framför paletten. Oj, någon tog bild. Jag tog en bild. Aj, jävlar. Aj, men fan, lägg av. Vänta, men det är som en disco. Jag rör det långsamt så här. Jag tar kort på alla läskiga grejer. Typ jag testar dörren här nu. Men, lägg av. Jag måste dokumentera allt. Vänster. Jag vill se. Vänster. Jag går här. Okej, vi har... Jag stänger dörren bakom oss. Det känns... Åh, det är ögon till vänster. Kom hit. Åh! Fly on the wing. Jag fick ett kort, jag ser hur det ser ut. Men hallå. Ja. Det här då? Ja, vad är det? Det ligger nyckel på bordet där. Ja, hur fan kommer vi in dit då? Ut och sen här. Här. Nice. Oh, who wanna grab a key? Aj. Oh, vänta, nu blir det stängt här. Nu är det låst här, vi är inlåsta. Shh. Oh, shit. Vad var det som lät? Det var min kamera. Ja, men det låter som att det är någon utanför. Va? Nej. Jag hoppas nu. Är det en avklipparklo? Ja, det är Jesus Kristus i himlen också här i taket. What? Oh, Jesus Christ. Kors i taket. Kan vi öppna? Ja, nu kan vi öppna. Varför går man? Är ni också snea? Nej. Va? Du är snea. Supersnea. Va? Vad? Jo, ni är visst snea. Nej. Vadå snea? Lägg av. Mark, har din datorskärm hamnat på snedden nu igen? Jag vinklar upp den. Jag ska bara vinklar. Så nu är det rakt. Vänta, så vi hittade en nyckel, men vad skulle vi använda nyckeln till? Fanns någon dörr som var låst, som vi visste om? Vi testade ju bara en dörr där bak liksom. Okej, men vi går bakåt lite då. Vi tog aldrig dörren till höger här, va? Ja. Ah. Oh. Nej, family. Till vänster. Document family. Oh, we have a bathroom here. Oj, what? Oj, jag kunde ta upp en TV.
Ta kort. Bra! Titta här bakom oss då! Vad fan, det där var inte där tidigare! Åh, jäklar! Han var inte där nu. Åh, fy fan vad obehagligt. Vad sa du? Han kollar bakom oss, vad är det där för tiggare? Han var inte där tidigare, sa jag. Ja, han var inte där tidigare. Åh! Oh! Jävlar, det kom en stor gubbe i taket. Men är det så här snett för er också? Nej, men vad snett? Här är ju... Åh! Oh! Men skojar ni med... Nej, Mark, skicka en bild. Skicka en bild och skicka till oss. Jag skickade en film här. Skicka en bild och skicka till oss. Det är asskevt. Ja, nu ser jag. Men det håller ju bara kameran snett. Nej, men sluta. Nej, men det är i alla fall inte sådär snett för mig. Jag vet inte vad du har gjort. Åh, nu! Nej, det är kameran som är snett. Ja, du har hållit in i högerklick. Jaha. Åh, jävlar! Jag kan ju bara köra inzoom. Vad gör ni? Mark! Kan man zooma bort? Okej, what? Du kan ju zooma bort filen. Okej! Nu fortsätter jag gå här. Okej, nu går vi. Jag kollar den här dörren som var låst först. Så kan man gå ner här genom skynket. Vi går igenom skynka. Den var på andra sidan. Vad är ögonen nere? De lyser i buskaraget. Jag vet inte. Håll in höger. Kan inte alla zooma in fullt och sen går vi framåt? Kör på ner en gång. Nej! Det är också en stack. Så jag tror. Okej, okay, jag går ner. Oh! Nu kommer en body. Nobody. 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 Okay, oh, det är en nyckel där med en hand. I take it. Bra. Men den där nyckeln måste ju gå till den dörren som du inte kom in i där uppe innan skynket. Ja, antagligen. Oh, jag hörde försvann kroppen här. Prisselprassel. Aj. Oh, han sitter där i hörnet. Oj. Han ber. Oj, och jag gjorde en dramatisk inzoomning på det där. Här kanske går det och här borde ju gå ner sen. Ja. Tänker jag. Här kanske. Kanske att det fuckar på. Här är en dörr. Jag tog kort på den. We got it. Oj, det är ett litet hål här. Här kan man hoppa ner i en sewers, men du vet inte om vi ska göra den. Men vi går upp först. Okej, Mark ramlar ner, så han får vara där. Okej, du får vara ensam. Kan vi komma? Okej, det var låst där. Det var nej, vi skulle ha lurat honom att vi gick iväg jättelångt. Mark. Oh! Jag tar ju droppet. Det är ögon. Ögon. Jag hör någon som moanar också. Ge mig crowbaren. Kan jag få crowbaren, tack. Fick du den nu? Nej, jag fick den inte. Va? Vad dåligt. Ett hörn här. Det var samma som hände mig förut i början. Här då? Marco först. Åh, oh, en till nyckel. Hur många nycklar vi skulle hitta eller? Åh, oh, nej, han sitter där uppe igen. Åh, oh, han är där. Äckliga docken. Oh no. I'm zooming in. Jag tar en bild. Åh, oh, fy fan vad obehagligt. Åh, den försvann nu. Han ploppar iväg, han bompar. Ja, det var här vi kom. Jaha, men varför kom vi tillbaka hit? Vart skulle vi ha en nyckel då? Det är ju häråt vi ska. Okej, jag följer efter Kim. Kim springer fram. Åh, han sitter där. Han satt i soffan igen och stängde dörren. Nej. Han kastade bebisar här. Jo, han satt här i soffan och stängde dörren. Give me baby. Nej, lägg av. Jag hat. Lägg av! Åh, vi kanske ska åka hissen nu. Ja, just det. Ja, just det. Vänster. Fram här. Nej. Men det var ju någon dörrjäkel som inte gick att öppna förut här. Hur går det, Martin? Det går inte att öppna här. Här kan vi gå. Hej. Här kan man vara. Jag gick in här. Oh, nu är det ju massa ställen. Den går inte att öppna. Här gick det att öppna. Åh, nej! Det är massa battentubbens. Oh, it's the bathing quarters. Åh, nej! Åh! Jag satt i en sån. Jag satt med en sån. Dockan är bakom! Dockan är bakom! Var den sitter där? Förlåt. Uh-oh! Bomb! Shit. Oj, nu. Och han är borta. He's bone. He's bone. Han bara visa oss. Så här blir det om man badar med sin brödrost. Ja. Ja, men det är bara out for save, va? Det är nog på andra sidan, tror jag. Håll lite emot! Nu lugnar du ner dig! Åh, den... Åh, Lasse! Titta! Så sitter de petar! Åh! Jävlar. Swing. Skönt. Ah, fy fan, det där kan inte vara skönt. Han kommer ju bara springa efter oss och stäba oss i hjärtat sen. Ja, jag känner det. Vi går in här. Oh my god. Det är lite annorlunda jump scares i den här scary mapen. Måns, kan du gå in här igen? Åh!
Ja, det var okej. Okay. Ja, det var en key där. Städa de här. Ska vi åka? Vilken till frihet? Vi kan inte åka. Jag tror inte det går. Okej, men vilken dörr har vi sett? Men dubbeldörrarna i början såklart. Herregud. Språng. Är alla med? Kom. Kom along. Han är borta nu. Han är borta. Stabby McStab face är borta. Han blev en TV. Stabby McStab face. Oh no. Han bara, what are we waiting for you? Jag antar att det är här vi ska ut då. Det måste vara sista dörren. Locked and load. Nu kommer det hända något, de blev tyst. Nu kommer det hända något. Nej! Josef, du går först. Okay. Ja, Josef får gå ner i ventilationen först. Nej. Jo. Du har inte gjort någonting. Andra går Kim. Gå först. Ja, vänta, jag ser inte. Det var Kim. Det ser ut som Mattes arm. Du får en fena i huvudet. Jag ser ingenting nu förutom Josefs blöja. Här kommer vi. Vad ger jag? Oj, hallå. Nu kommer jag ingenstans. Här är det musik. Ja, här satt dockan ner. Docky McDockface sitter i hörnet. McDockface. Key! I got see key! Åh, han vrider på huvudet mot dig nu, Kim. Nej, skoja. Jag får gå jag sist för. Jag får absolut stresssyndrom här. Trånga utrymmen är det värsta som finns. Nu kom vi ner här där det lät massor ju. Tack Josef. Matte kom. Oj, just det. RK out of nowhere. Vänta, nu är vi tillbaka i början igen. Vi har en ny nyckel i alla fall. Ja, men den nyckeln måste gå till den bruna dörren. Det var en automatic loop. Vad sa du? En automatic loop? Oh my god! Oh! Jäklar! Vad det där var inte trevligt. Kan ni vänta lite eller? Jag ska bara spela kartan först och sen kommer ni ner sen. Händer ingenting. Fy fan, det var en liten jön som tittar fram runt hörnet där. Ja, jätteful var hon med långt hår och långa armar och lång var hon. Ja. Här har vi varit. Vi ska gå in i den bruna dörren. Den här. Oj. Yes, we are free boys! Yeah! This button will let you explore the map without jump scares. Nej. Så vi fick ingen credits, men vi klarade banan. Ja, det var ändå en bra map. Alltså, jump scaresen var ju bättre än vad de brukar vara. Ja, skulle ha lite mer ljud. Ja. Den var lite kort. Lite mer ljud skulle det vara. Okej, men det var all tid som vi hade för Scary Maps den här gången. Om du gillar Scary Maps och vill se mer, så gilla gärna videon, prenumerera om du inte gjort det. Så hörs vi nästa. Bye bye. Hej då. Bye. Man kan ta kort på mig här uppe. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Bertie birthday to you.